Okej, nu är det sista leveln. Nej vänta, just det, jag har inte fightats mot. Nu är en level, sen så kommer hon brud, spindelbruden. Sen så är det en level till, sen är Asmon. Fuck my fucking life. Fucking fuck fucker. I disconnected. My computer got blue screen and I died. Oh, jag hade ju, fan, jag hade just köpt en ring för 1 miljon. Fuck, vad sur jag blir. Jag dog på hell när jag farmade guld.